Välkomna hit till det här Öresundshuset där vi idag ska prata om Öresundsmetron. Öresundsmetron är en tunnelbaneförbindelse som skulle kunna minska koldioxidutsläppen väldigt mycket genom att avlasta den befintliga Öresundsbron. Innan vi pratar mer om det här så kommer jag dels presentera mig själv och vår panel idag. Och också informera om lite såna här GDPR-grejer. För att det är så att det här seminariet kommer att spelas in. Och det kommer att fotograferas och det kommer livesändas. Så att om man känner att det här vill inte jag vara med på. Då så får man liksom ställa sig lite mer ut mot väggarna så att man inte riktigt syns. Så då har jag sagt det. Man har sagt välkomna hit. Det här är Malmö stad som bjuder in till det här seminariet i Öresundshuset. Jag som har fått i uppdrag att leda det här seminariet heter Anna Lindén. Jag jobbar på 2030-sekretariatet, knutet tankesmedjan Fores. Och vi jobbar med fordon, drivmedel och beteendeförändringar för att hjälpa till för politiken att nå 2030-målet om inrikestransporterna, att de ska vara fossiloberoende. För vi har ju en väldigt stark enighet i Sverige i riksdagen kring våra klimatmål. 7 av 8 av riksdagens partier står bakom de här målen. Att vi ska minska utsläppen till 2030 med 70% och också ha en fossiloberoende fordonsflotta då. Och det är här som den här Öresundsmetron kommer in i bilden. Och hur ser det då ut med att nå det här målet till 2030? Man behöver minska ungefär med 8% av utsläppen per år. Förra året gick det lite dåligt. Det var nämligen så att man ökade lite. Ökade utsläppen lite med 0,något%. Och det var inte bra. En del av den här ökningen berodde på att man ökade utsläppen från godstrafiken. Och det knyter också an till det vi ska prata om idag med Öresundsmetron. För den skulle nämligen kunna avlasta spår på Öresundsbron så man kan köra mera gods där istället för att köra den på väg. Så vi kommer prata om dels klimatnyttor med det här för Sverige och kanske för Europa. Vi kommer prata om hur man ska finansiera det här projektet som beräknas kosta ungefär 30 miljarder danska kronor. Som ju också då ska delas mellan Danmark och Sverige. Och vi ska prata om varför det är så viktigt att få till det här. Så lite mera. Där var den. Lite kort om Öresundsmetron, vad den går ut på. Så är den just att man tittar på en förbindelse mellan Köpenhamn och Malmö. Och då, för idag på Öresundsbron så är det väldigt tjockt. Och man ser också en trend att man behöver öka, eller dels så ser man en trend att man ser ökat resande och ökat transporter. Men sen med klimatmålen så kommer jag också behöva göra en stor överflyttning från väg till järnväg. Och det är det här som det här handlar om då. Om man har räknat fram att det skulle kunna fram till 2050 innebära att man sparar så mycket gods på väg att det skulle kunna motsvara 610 000 lastbilar per år som rullar fram och tillbaka. Så man kunna köra dem på järnväg istället. Och för persontransporterna så skulle man kunna minska så mycket att om man jämför bil och flyg, man skulle kunna ha, eller om man jämför bil och flyg mot att flytta över det till den här pendeln, så motsvarar det 37 000 flygplan mellan Stockholm och Stockholm och Köpenhamn per år. Alltså man får lite perspektiv på den här potentialen som det här projektet skulle kunna ge. Och vi har en panel som ska diskutera den här frågan tillsammans. Och det är en panel på 6 personer, en ganska stor panel. Och först ska jag presentera er och sen så ska ni få en kort inledande reflektion om det här. Först har vi Thomas Kåberger, du är ledamot i klimatpolitiska rådet. Ja. Och Simon Kristander, du är kommunalråd för Liberalerna i Malmö. Stämmer bra.
Alexander Schenk, du är kontorschef för Europeiska investeringsbanken i Sverige. Jasenko Omanovic, du är ledamot i trafikutskottet. Och PM Nilsson, du är idag ersättare för chefredaktören på Dagens Industri. Du är politisk redaktör. Det är jättebra att du kunde hoppa in. Helena Gellerman från Liberalerna sitter också i trafikutskottet. Så vi har den här panelen, ska diskutera Öresundsmetron. Jag vill börja med att fråga er den här stora klimatutmaningen som vi står inför med ett stort behov av att förändra vårt resande, flytta över stora volymer från väg till järnväg. Vad betyder den här ur ert perspektiv? Vad kräver den? Om vi börjar med Thomas Kåberg. Jag börjar. Ja, alltså, för att nå de här målen på ett ekonomiskt rimligt sätt så är det ju viktigt att man inte har grundattityden att man ska bara subventionera allt som är bra, utan det är viktigt att man också ser till att sakerna, de som använder transportsystemet betalar för transportsystemets kostnader. För annars uppmuntrar man ju mer transporter istället för att få en effektiv användning av transporterna. Givet det så är alla infrastrukturinvesteringar som vi gör nu, de bör göras med framsynthet så att man tänker på vad är det för slags förutsättningar som de ska leva under. Och då är ju den här typen av investeringar där man enkelt kan se till att det blir en ett klimatneutralt elektrifierat transportsystem har ju bättre förutsättningar än de som bygger på att man ska fortsätta använda fossila bränslen. Tackar. Simon från Malmö stad, vad betyder det här för Malmö? Ja, jag tycker att det är vissa delar i den här frågan som man ska reflektera över. För det första är Skåne är det viktigaste navet i Sverige för gods. För genom Skåne, om man mäter i värde, så passerar en tredjedel av all svensk import och export. Så vi behöver ju därför en robust och pålitlig godstågsförbindelse. Och det kräver lite att vi frigör den platsen som finns på Öresundsbron och flyttar över då persontrafiken på tåg till Öresundsmetron. Och min åsikt är att den efterfrågan på godståg som finns är ju väldigt mycket styrd av den tillgången som finns på Öresundsbron. Och i och med att den är så statisk så tror jag ändå om vi liksom ger den kapaciteten att utöka där så kommer vi fylla den relativt kvick, tror jag. För jag tror inte det finns en risk att vi bygger in en överkapacitet i det här. Så sen, alltså när vi gör det här så möjliggör vi en klimatsmart svensk import på räls. Och jag tycker det är otroligt viktigt. Sen om man tittar, om man får tro på EUs klimatmyndighet eller energimyndighet, så är ju godstågen 9 gånger klimatsmarta än lastbilarna. Så där gör vi ju en stor boost för vår klimatpåverkan, tycker jag. Tack. Sen också, jag vill inte bli för långrandig, men jag är rätt entusiastisk över det här. För den andra så är det ju så att SJ ser ju Malmö som en lite av en hubb när det gäller fjärrtågen. Och om vi också kan utöka kapaciteten där så kan vi ju möjliggöra att man kan resa klimatsmart ner till Europa och tillbaka. Och då kanske vi kan komma in i det här att folk, om de har ett möte i Tyskland, ser det på samma sätt som när vi åker till Malmö eller när vi åker till Stockholm på tåg, och att vi kan sitta och jobba på tåget. Och sen vill jag till slut säga också det här som sades precis. Den röda tråden är ju verkligen klimatnyttan i det här. Och som politiker så tror jag vi måste ta det där ansvaret och se till miljön, för att speciellt när vi gör infrastruktursatsningar. För om vi tittar på den potentialen som finns ur miljöperspektiv, precis som du sa, så är den ju otroligt stor. Och om vi kan realisera den där klimatnyttan, du sa 37 000 flighter från Stockholm från Arlanda till Köpenhamn per år. Om vi kan ta bort det, jag vet inte om du sa det, men jag har de siffrorna i huvudet, och det är ju en otroligt stor nytta. Och jag kan säga, jag träffar ju demonstranter ibland utanför stadshuset i Malmö, och jag tror faktiskt att även de skulle tycka att det argumentet är faktiskt rätt så bra. Och då kan jag säga att de har faktiskt rätt höga krav på oss. Så vi återkommer till det. Tack så mycket så länge. Alexander Schenk, ja. Europeiska investeringsbanken. Hur ska man få ihop det här med ett allt ökat resande och allt mera krav på att nå klimatmål?
Alltså, när Sverige blev medlem i EU var faktiskt Öresundsbron en av de första projekt vi finansierade i Sverige. Och då var det under rubriken infrastruktur, gränsöverskridande infrastruktur. Och i dagsläget har vi mycket större fokus på klimatfrågan. Och allt måste vara i princip klimatsmart såklart, annars finansierar vi det inte längre. I det här så ställer jag mig ju frågan, okej, Öresundsbron, jättebra gränsöverskridande förbindelse, jätteviktig, den är överbelastad. Hur kan vi avbelasta den på det mest klimatsmarta sättet? Och det är ju den frågan, ta bort en del av transporten och lägga den någon annanstans är kanske, verkar väldigt, tycker jag, väldigt innovativ och bra. Istället för att den vanliga visan, ja, bygg en annan bro eller bygg ut bron. Jag, nu är jag ingen tekniker, jag vet inte ens om det fungerar. Men det är ju en bro är ju alltid en naturlig flaskhals. Och om vi tittar på norr-syd-förbindelsen, speciellt godstransport, då finns det ju alltid den här svårigheten att vi har flaskhalsar över hela transportsträckan, typ från norra Sverige till Italien. Det skulle ju vara, målet är ju att man har någon gång en genomgående länk som fungerar smidigt mellan typ norra Sverige och Italien. Och då kan det här vara en lösning. Trafikutskottets ledamöter Jasenko, vad säger du om ökat resande och klimatutmaning samtidigt? Ja, det är en utmaning. det är ju faktiskt så att det är en del ökad resande, men det är ju så att vi har ju, det ökar ju produktivitet också, vilket gör i landet att, vilket gör att vi exporterar mera. Och det i sig också är en utmaning. Hur får vi, så den regionen, Öresundsregionen, är väldigt intressant även utifrån ett nationellt perspektiv, för att det är en punkt för oss att kunna binda ihop oss med Europa. Och utifrån det är det här väldigt, väldigt intressant, både seminariet och del utav landet är ju väldigt intressant att titta på. Men det vi behöver nu är ju ökade investeringar i infrastruktur. Och vi ökar ju nu med 100 miljarder i den nationella planen. Men det är ju frågan om det räcker för alla förbindelser i Skåne. För att, om man tittar från en nationell perspektiv, känns det som att det är ju, jag trodde att det var bara Zlatan som hade en sån självförtroende, men här verkar varenda kommun ha väldigt stark självförtroende. Liksom. Det är HH-förbindelse, det är ju metro mellan Malmö och Köpenhamn, och det är ju även Landskrona. Och det visar ju bara vilken potential finns det, vilken tro på framtiden finns i regionen, och det tycker jag är bra. Precis, vi kommer diskutera lite, för det här, det kommer ju lokalt mellan Malmö och Köpenhamn. Vi kommer också ha potential att kunna gynna hela Sverige. Och det är viktigt för er som ni sitter i trafikutskottet. PM Nilsson. Vad tänker du kring den här frågan om just ökat resande, klimatutmaning, samhällsplanering? Lite kort. Jag är då inte Peter Fällman, jag hoppar in för honom. Ni som är nya här i salen. Jag är osäker på om klimatskäl är rätt argument för den här typen av satsning. Man kan ju säga att vi elektrifierar biltrafiken istället. Vi elektrifierar till och med den tunga biltrafiken. Och det kan hända att det där går väldigt snabbt. De som kan bilbranschen säger att den kommer vara helt elektrifierad inom 10 år. Den tunga lastbilsbranschen något senare. Men folk pekar på att utvecklingen är på gång även där. Däremot så det tunga argumentet för rälsburen trafik, och särskilt för lokal rälsburen trafik, det är att man vet att den typen av infrastruktur bygger en viss typ av städer. Det vi idag kallar täta städer. Alla städer har sin liksom så här innanför sluss, innanför tullarna eller innanför vallarna eller innanför kanalerna. Och där är den täta staden, och det som utmärker den är att den skapades med järnvägen som bas. I hela Europa så har man de här täta städerna. Det är en tragedi för amerikanerna att de har byggt sina städer med bilismen som grund.
Och de här städerna är då ekonomiskt jätteeffektiva, har alltid hög tillväxt, värderas skyhögt per kvadratmeter, är väldigt populära och har visat sig livskraftiga i alla möjliga olika skeenden i vår typ av civilisation. Så det tycker jag är det är det viktiga argumentet, både vad gäller höghastighetstågen i Sverige och för den här typen av liksom, lokala initiativ. Sen är det, som du var inne på, roligt med Skåne, hur man så återkommande drömmer om Danmark. Jag är uppvuxen där, jag är uppvuxen i Lund. Även då så hade, efter att varven hade lagts ner och Malmö var i kris och Landskrona var en katastrof, så drömde man om Danmark. Lösningen finns alltid i Danmark liksom. Och det är väldigt roligt att se att den, nu tänker man likadant, så här, Malmö har jättestora problem, Skåne har ganska stora problem, men då drömmer man om Danmark. Det är ganska bra. Avslutningsvis introrunden. Helena Gellerman från Liberalerna. Verkar det här spontant bra? Ja, om man säger en av de viktigaste sakerna är ju att vi kommer att behöva mer transporter i framtiden, och samtidigt måste vi lösa klimatproblematiken, och med de tuffa mål som vi faktiskt har satt upp till 2030 och 2045 så måste det ju ske en överflyttning på räls, och vi måste även se hur vi kan elektrifiera, som du var inne på, alltså hur man elektrifierar vägtransporterna. Samtidigt så är det ju inte någon som är, det är ju inte antingen eller, utan det är ju båda två då. Och sen tycker jag det är väldigt, vi vet ju att just Öresundsbron kommer ju bli en flaska, alltså vi måste ju göra någonting på den, på utvidga på något sätt, göra det möjligt att ha mer transporter den vägen. Så därför så tycker jag det här är ett jätteintressant initiativ. Mm. Tack så mycket. Vi ska gå in på lite mer specifika frågor. Jag tänkte ställa frågan till dig, Thomas Kåberg. Du sitter i det klimatpolitiska rådet. Och det är en del av att genomföra klimatlagen i Sverige. Och ni kom med er senaste rapport här i mars och sa ganska skarpa saker. Och bland annat en grej som ni rekommenderar var just överflyttning från väg till järnväg. Och om man pratar om gods och persontransporter så fyller det här det syftet. Men det här kan ju också ses som en väldigt lokal investering. Varför är det här bra för hela Sveriges uppfyllande av klimatmålen? Varför är det här ett bra klimatprojekt? Alltså jag tycker P. Nilsson hade väldigt bra poänger, att man kan lösa klimatutmaningen på flera olika sätt, och elektrifiering kan ske av vägtransporten också. Men ett sånt här projekt har framförallt skapade möjligheter för en utveckling av en tät urban stadsbildning kring Malmö och Köpenhamn. Och det i sig är ett väldigt bra argument. Så jag tycker det är väldigt populärt att använda klimatargument för allt möjligt idag. Jag tycker man ska vara lite återhållsam och se andra viktiga ekonomiska faktorer. Och framförallt gäller det att se till att inte göra någonting som förstör förutsättningarna för att reducera utsläppen av växthusgaser. Och det här är definitivt ett, som jag sa också i inledningen, det här är ett projekt som är helt förenligt med höga klimatpolitiska ambitioner, och det finns väldigt mycket ekonomiska möjligheter med det, som jag håller med PM, alltså mycket handlar om stadsbildning. Det är inte i sig en klimatpolitisk lösning, men det är förenligt med en klimatpolitik, och det är bra nog. Hade man kunnat använda de här 30 miljarderna på något annat sätt för att lösa den här själva klimatdelen av den här utmaningen? Förmodligen, men jag har inte sett kalkylerna på det här, så jag har svårt att bedöma det. Men då kan jag repetera en andra poäng. Jag sa att liksom med klimatargument så ska man inte subventionera åtgärder som leder till ökade transporter som blir av tack vare att de är subventionerade. Vi argumenterar i Klimatpolitiska rådets rapport för att man ska se över vägtrafikbeskattningen så att den blir mer rättvisande, och det är ett väldigt bra tillfälle när vägtrafiken elektrifieras, för då är det uppenbart att det inte längre går att beskatta trafiken via drivmedelsskatter. Och när man gör det så bör man se till att skatterna träffar mer korrekt, det vill säga det ska vara dyrare att
köra i tätorter där man trängs och står i vägen och försämrar för andras framkomlighet, samtidigt som luftföroreningar och buller är större problem i tätorten, och så ska man beskatta vägtrafiken mindre i glesbygd där luftföroreningarna har mindre sannolikhet att nå någon människa som blir skadad av det, och buller ibland ses som en extern positiv effekt, för folk blir glada när de får höra en bil för en gångs skull, va? Och det betyder ju att i det här sammanhanget så skulle ju då vägtrafik i Malmöregionen, där det är trångt och bilarna står i vägen för andra, skulle bli dyrare, och då skulle konkurrenskraften för en sån här tunnelbanelösning öka. Mm. Det betyder inte att man ska subventionera den om den är olönsam. Det betyder bara att den borde få bättre förutsättningar genom att vägtrafiken får betala mer. Mm. Vi ska komma in på biljettintäkter och finansiering. Malmö stad, varför är det här viktigt för era klimatmål? Ja, alltså det gör ju en stor klimatnytta, och vi tror väl ändå att det är smart att satsa på tåg och kollektivtrafik här och för mindre utsläpp istället för att kanske satsa på en bil, lastbil eller något annat. Och lite av det PM sa också, så är det ju, man ska inte sticka under stolen att om man bygger en metro så kommer det stationer i Malmö, och då kan man bygga i kollektivtrafiknära läge och exploatera staden på det sättet, och då blir det en mer effektiv stad, en tätare stad som är bra för miljön. Men jag vill också säga, liksom, drömmer vi om Danmark? Jag drömmer inte om Danmark, men jag drömmer om kanske om Europa. Och jag tror också, liksom, försök hitta en annan bra infrastruktursatsning som har den klimatnyttan och som samtidigt är så bra för vår import och export. Jag har svårt att hitta det, men jag tycker att det finns så många bra argument för det. Dels staden, en tät, effektiv stad, import, export samt klimatnyttan. Vi ska prata om finansieringen av det här projektet. Och det är ju 30 miljarder i den hela potten. Och det ska ju delas då mellan Danmark och Sverige. Men man har tänkt då från den svenska sidan att det ska bestå av tre delar. Dels en del från just biljettintäkter från själva tunnelbanan. Man har tänkt att det ska bestå av när avgifterna från Öresundsbron, när den är återbetalad, har man tänkt att då tar vi den här potten och stoppar in i metron. Och så har man tänkt att Europeiska investeringsbanken ska stå för den del. Så det är de här tre delarna som man har tänkt sig. Och då vill jag ställa en fråga till Alexander här. Hur tänker ni när ni prioriterar bland projekt, och vad skulle kunna göra att ni skulle prioritera det här? Alltså, när vi tittar på projekt, då tittar vi först på om de ligger inom våra prioriterade områden, och det är miljö, infrastruktur och innovation. Och det här tycker jag åtminstone miljö och infrastruktur, skulle jag gissa. Sen gör vi en gedigen både teknisk undersökning och en samhällsekonomisk undersökning. Och sen klart, eftersom vi vill ha pengarna tillbaka, gör vi också en kreditprövning, såklart. Eller återbetalningskapaciteten ska ju finnas. Även om det är långa billiga pengar det handlar om, så vill vi alltid ha pengarna tillbaka i alla fall. I det här fallet är det frågan, och det du nämnde är ju det klassiska svenska sättet att finansiera sånt, som typ Öresundsbron. Och om man tittar lite utanför gränsen, och då behöver man inte bara titta kärleksfullt till Danmark, men danskarna har en lite annan syn på finansiering av sådana stora projekt, om det är Stora Bältbryggan eller Öresundsbron, deras andel av Öresundsbron. För då tittar de åtminstone på OPS-lösningar eller PPP-lösningar. Jag vet och jag har lärt mig att det inte är så där jättepopulär i Sverige, och jag tror att det har att göra med att kunskapsnivån i Sverige är väldigt låg om just den här sättet att finansiera sådana här stora saker. Och det vet, och vi har ju största delen vad vi gör i finansiering, men sen har vi också en jättestor rådgivningsenhet som mot våra ägare, som Sverige, kostnadsfri rådgiv i finansiering och struktur av finansiering. Och till exempel tillhandahåller vi i EPEC, den European PPP Center of Expertise, så vi bekostar 30-tal personer som bara jobbar med att ta fram best practice
och ta in erfarenhet och så vidare. Så vidare. Och det är gratis att vara medlem där. Och alla medlemsstater är medlem där förutom två. Och det är Estland och Sverige. Så det är konstigt att man är sådär inriktad på den gamla klassiska finansieringsmodellen och inte titta för utanför boxen. Och det tycker jag är synd, speciellt eftersom transportprojekt är de enklaste projekt att rigga som en PPP-lösning. Varför är det EU-fråga att förbättra pendlingen mellan två länder? Ja, det är viktigt. Det är allt som är gränsöverskridande andar ju Europatanken. Plus att vår erfarenhet, om det är infrastruktur, om det är elnät eller vägar eller järnvägar, då ofta så att nationalstaten tänker till sista byn innanför gränsen. Och nu är gränsen väldigt nära till sista byn, om man tar Malmö som sista byn. Men därefter, det spelar ingen roll längre. Det finns ingen incitament att finansiera någonting från sista byn till gränsen och sen därutöver. Och samma sak händer på andra sidan av gränsen. Och därför är vi otroligt fokuserat och motiverat att finansiera just den biten. Och här har vi det skulle ju vara jag tycker det som är så otroligt skönt är att det här blir både en mellanstatlig förbindelse och en kommunal förbindelse, och det är ju ganska enomstående, tycker jag. Stora chanser alltså. Ja. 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 Fråga till trafikutskottets ledamöter. Det finns en viss risk om staten går in i det här. Till exempel så kanske inte biljettintäkterna kommer in. Eller den här ekonomiska risken finns där. Hur ser ni på det? På den ekonomiska risken? På ekonomiska risker? Vi ser alltid negativt på ekonomiska risker. Alltså, om man ska titta på en sån lösning, om man ska titta på, då måste man ju titta på utifrån ett nationellt perspektiv. Då, ursäkta Malmö, men då får inte vi titta bara på Malmö och Köpenhamn, utan man måste ju titta på de möjligheter som skapar för nationell. Och man kan ju elektrifiera vägar i Sverige. Men man ska ju med godset vidare till Europa, till Tyskland, till Frankrike, till Italien. Och då är det liksom järnvägen som är ju mycket enklare alternativ. Så det finns ju, för att det här projektet ska ju lyckas, då behöver man ju faktiskt göra både saker inom Sverige. Att få en järnväg som är mer robust, som är mer pålitlig, så man kan ju använda det i större omfattning av företagen i Sverige. Och sen är det ju också det här att vi satsar ju nu, investerar pengar även i Europa, alltså nattåg till Europa. Och nu går ju de nattågen som går nu använder ju färjan. Så det är ju även den, utifrån det perspektivet, så att det är ju de sakerna också som vi tittar på för att gå in med en nationell peng. Just det, men det verkar ändå vara så att du tycker att det här är en nationell fråga. Har jag sagt det? Nej, men det finns ju just nu prioriterat som står i nationella planen. Det är ju Helsingborg-Helsingör. Och som sagt, alltså det här är ju... Det är inte slut där. Vi tar ju nästa nationell plan 2022. Just det, du ska få kommentera. Tack. Du ska få kommentera efter Helena har kommenterat frågan. Är det här en nationell fråga? Och vad tänker du om riskerna? Men framförallt, är det här en nationell fråga? Ja, jag kan ju hålla med då. Vi gillar ju inte risker. Men det är man ju tvungen att ta, för annars händer ju ingenting. Men jag ser det ju som att det är nationellt, i och med att det är vägen ut i Europa. Så på det sättet så är det ju en väldigt viktig... Jag ser ju ofta liksom att vi kan inte bara titta på Sverige, utan vi måste titta på det i ett europeiskt perspektiv. För om man tittar på godstransporter, som jag tycker, eller Liberalerna tycker, att man har prioriterat för lågt i alla kalkyler och så är det viktigt att se hur... Kan vi få bättre godsflöden? Och då är det inte bara på väg och tåg, utan det är sjöfart och över hela linjen. Men så ja, det är en nationell fråga.
Sen får man ju se, man får ju väga samman. Det finns ju lite olika. Vi har ju en nationell plan, men den ska ju revideras 2022. Och då får man ju se hur ser de olika kalkylerna ut. Vad får man för nyttor utifrån det? Och så prioritera utifrån det då. Verkar det rimligt det här att man vill ha de framtida broavgifterna från Öresundsbron när den är återbetalad att stoppa in i det här? Skulle det, känns det som en rimlig prioritering? Ja, alltså vad Liberalerna har sagt är ju att vi tycker att om man fortsätter att ta ut broavgifter så ser vi att det borde, i och med att vi har behov i Skåne och överfarten till, eller ja, kunna köra över till Danmark, att de pengarna skulle kunna finansiera ett investeringsprojekt i Skåne. Alltså för att underlätta det. Sen vilket projekt det blir, det måste man ju titta på hela kalkylen. Alltså vi har ju inte sett de olika kalkylerna mot varandra. Så att... Precis, ni kan inte fatta beslut här och nu om det. Nej. Simon? Jag tycker det är viktigt att understryka här att det här handlar inte bara om pendlingen. Alltså vi måste ha ett Europaperspektiv på detta. Och vi har ju till och med sett Stockholms handelskammare, tror jag det var, som rankar detta som nummer två i viktiga projekt. Så jag tror det är väldigt viktigt att säga det. Och sen måste man också understryka, när Fehmarn Bält-förbindelsen startar så måste ju Sverige vara med på tåget. Och se till så att vi kan liksom inte, vi får inte skapa den där flaskhalsen på Öresundsbron. Det där är otroligt viktigt, tycker jag. Och sen skulle jag säga, när det gäller finansieringen, man pratar mycket om risken här, men man får ju ändå se, vi baserar mycket på av det vi har lärt oss från Öresundsbron, och jag tror ingen här säger att finansieringen av Öresundsbron har varit misslyckad. Jag skulle istället säga att det har faktiskt varit en stor framgång. Jag vet inte om du kan liksom ha någon åsikt om det, men jag menar, om du ser på den svenska sidan så har ju återbetalningen varit rätt så bra. Alltså, vi har fått våra pengar tillbaka då, och voilà. Inte misslyckat. Ja. Nej, precis. Jag menar, då får vi lära oss om det. Det är otroligt att vi kan ha en lika stor framgångssaga, tycker jag i alla fall. Jasenko. Alltså, egentligen är det så att väldigt sällan är infrastruktursatsningar på järnvägssidan väldigt dåliga satsningar, utan det är ju bara det i vilken ordning man tar dem, vilka är liksom ger ju den största nytta och största möjligheten att få pengarna tillbaka så fort som möjligt, lite som banken tänkt. Och då kommer ju in de andra finansieringsmöjligheterna. För eftersom man måste göra så mycket samtidigt. Alltså, jag tror inte att Sverige kan bygga en höghastighetsjärnväg och någon järnväg till Oslo. Kanske en tunnel till Helsingfors har jag läst idag. Det finns en idé om det samtidigt. Och för att så att säga öka takten, och den behövs speciellt om man tittar på klimatet, då behöver vi öka investeringstakten, och då är så att säga en PPP-lösning en möjlighet. Åtminstone värt att titta på mer noggrant. Sen säger jag inte att PPP är en lösning till allt, men värt att titta på mer noggrant. Thomas? När du beskrev finansieringen så blandade du ju två saker. Dels var det frågan vilka är det som i slutändan ska betala och vilka är det som ska låna ut pengar, och det är ju lite olika saker. Det jag saknade i din beskrivning var ju att förutom att de som reser och betalar biljetter kommer vara med och betala det, så de som tjänar mycket på en sån här investering, det är ju fastighetsägarna som får högre värden. Och det tycker jag man borde utnyttja istället för att hoppas på subventionerat kapital från EIB eller från staten. Inte subventionerat kapital. Det var, jag sa hoppas på. Jag sa hoppas på. Vi är överens. Ja. Vi är lite känsligt. Ja. Vi börjar ändå slå slag för det regionala perspektivet. Det här flaskhalsen på Öresundsbron kommer säkert vara dramatisk när förbindelsen till Hamburg finns på plats. Va? Men dessa flaskhalsar finns ju längs med hela stambanan. Om man ser på trenderna vad gäller användandet av tågtrafik för passagerare i Sverige, de går ju så här nu. Va? Det kommer vara en enorm press på tågsystemet. Det stora godsinflödet, det är sjöfarten och Göteborgs hamn. Sen kommer Malmö hamn, sen kommer Karlshamns hamn.
Sen är det lastbil, så att gods på tåg är för närvarande en liten spelare. Men ändå, va? Det viktiga här är ju den ökade pendlingen mellan Malmö och Köpenhamn. När vi fick pågatågen till Lund sa vi att Lund har tre förorter. Malmö, Köpenhamn, Hamburg. Och dessutom la vi till, det stämmer. Ja. Och vid sidan av storhetsvansinnet i detta då, va? I den här lilla staden, så är det intressant hur räls och tåg föder ett helt nytt mentalt landskap. Man planerar sitt boende på ett annat sätt, man planerar sitt arbete på ett annat sätt, sina arbetsdagar på ett annat sätt. I Stockholm så är närheten till en T-banestation det absolut viktigaste försäljningsargumentet när man köper borätter och villor. Det slår sjöutsikt 1000 gånger. Därför att det är så attraktivt att med räls kunna ta sig. Och nu när vi har kopplat upp oss på det viset som vi har gjort så kan vi sitta och arbeta överallt. Om man tittar på en vanlig tunnelbanevagn eller en vanlig tågvagn så sitter folk och håller på med sina telefoner. Och många av dem arbetar. Och det där minskar ju behov, eller det minskar definitivt viljan att köra bil. I Saltsjöbaden så har villapriserna planat ut och till och med sjunkit lite grann. Och det anser man beror på detta, att om man bor i Saltis då är man i hög grad bilberoende. Det finns en skraltig järnväg ut dit som har problem, men det är många som tvingas köra bil. Och de kan då inte starta sin arbetsdag klockan 07.30, till skillnad från de som då kliver på en T-banevagn. Det viktiga tycker jag är att man i Malmö och verkligen också i Köpenhamn får ett annat mentalt landskap för hur man bor och arbetar med den här typen av satsning. Tackar. Vi ska köra en avslutande runda med där ni ska få ge medskick till nationell politik som ska fatta beslut om det här. Kort, varför ska man satsa på det här? Varsågod. Ja, man ska satsa på det om det går att få ihop ekonomin på ett rimligt sätt. Och då tror jag att jämfört med vad du sa så är det viktigast att se till att de här fastighetsägarna vars fastighetsvärden stiger ordentligt är med och betalar. Ja. Tackar. Ja, jag säger att vi bör satsa på tåg och kollektivtrafik istället för att satsa på bil och lastbil. Klimatnyttan är där. Exporten och importen är jätteviktig. Vi kan inte skapa en flaskhals när Fehmarn Bält kommer. Och jag tror också om vi tittar och kanske utreder vad är effekten när Fehmarn Bält-bron öppnar för tågtrafiken och den potential som finns där. Om vi tar fram material på det så tror jag det blir kristallklart att det här är en mycket bra investering. Tackar. Eftersom vi ägs av Sverige att det är lite svårt att ge råd till våra ägare. Man är lite försiktig där. Men rådet är nog att titta lite utanför gränserna. Hur har man gjort i andra länder? Och sen, eftersom jag har förstått att det finns ju flera projekt som kanske är i konkurrens eller samtidigt kommer på kartan. Då är det nog bra att göra en gedigen undersökning och kanske en oberoende undersökning om vad är samhällsekonomiskt mest nyttigt. Och då kan jag göra lite reklam för Europeiska investeringsbanken såklart. Men vi ägs ju av Sverige. Vi, det är ju bara att ta bara om det man äger själv och anlita vår, eller använda vår rådgivningsenhet till exempel för sånt. För sådana studier gör vi ju överallt. Och både eftersom det har två facetter. Det har ju den här metrofacetten och den här internationella tågtrafik eller godstransportfacetten här. Det måste man ju kunna kombinera på något sätt. Mm. Tackar. Vi hoppar till PM innan vi låter på. Ja, okej. Okay. Ja, alltså, för den svenska staten så är pengar inget problem överhuvudtaget till den här typen av investeringar. Den svenska statsskulden går snabbt mot 20% av BNP, näst efter Luxemburg, den bästa i hela Europa. Vi kan låna på 50 år till 1% ränta. Riksgäldens aktioner går över på 6 sekunder. Hela världen vill låna pengar till oss. Vi kan gå upp i statsskulden på 30-35%, vilket innebär jag vet inte hur många 100 miljarder. Vi kan bygga allt det här vi har pratat om och ingen kommer blinka. De internationella penningmarknaderna kommer låna ut varenda spänn vi behöver. Bra förutsättningar. Ja. Mm. Ordet går över till trafikutskottets ledamöter. Helena, kommer du att rösta för eller emot det här?
Den var tuff fråga. 10 000 kronors frågan. Nej, men jag tycker att det är väldigt intressanta inspel som har kommit här. Det här kopplingen med fastighetsskatten och liksom få en second opinion. Men som sagt, vi har ju ett antal stora satsningar i Sverige och vi måste ju på nationell nivå prioritera mellan dem. Men vi ser ju att vi måste göra någonting i Skåne för just den här kopplingen. Alltså, vi behöver något mer än Öresundsbron. Och därför så kommer vi se väldigt noga på den här satsningen och de andra två förslagen och se hur det ligger då inför nästa plan. Så det gäller ju att komma fram med de här ekonomiska kalkylerna så det kan ligga med som underlag i de diskussionerna. Yes. Jag vi brukar inte säga muntligt hur vi röstar utan vi trycker på knappar och de finns inte här. Nej, men det är lite grann, alltså, det här är ju väldigt spännande region. Jag läste ju någonstans 189 000 studenter i regionen. Det är ju liksom mer än vad finns, vissa län har ju för invånare i det här landet. Så det är väldigt, väldigt, väldigt spännande region. Och samtidigt är det med den utvecklingen och det som vi har varit inne på att koppla ihop Malmö och med Köpenhamn är det också så att det finns ju i norra Sverige investerar näringslivet 160 miljarder och när man investerar i norra Sverige då måste man ju ofta transportera någonstans och då är det liksom en utmaning att få ut det för att man sådana investeringar gör man för att alltså sälja ut i världen, Europa i världen. Och då måste man ju investera i förbindelse. Vi investerar faktiskt i Göteborgs hamn i det här för att kunna få ut. Men det räcker inte. Utan det är ju liksom fler investeringar behövs göra. Och det verkar ju som att vi kan ju låna pengar var som helst. Det ser ut. Vi har ju en bra ekonomi. Vi har ju alltså Europas bästa, alltså högsta sysselsättning. Så vi är ett land som behöver infrastruktur. Det får bli sista ordet. Vi har lyckats med konststycket att sluta några minuter i förväg. Det är bra för alla som har ett tajt Almedalsschema. Tack så jättemycket till panelen för att ni har varit med och delat erfarenheter och kunskap idag. Och tack för ni som har lyssnat och tittat för att ni har just lyssnat och tittat. Och hoppas ni får en fortsatt givande Almedalsvecka.